Så min resa är en, först när jag var hamnade hemma, så arbetslösen, så ingen jobb, och sen så ringde jag mig och sa, det finns en företag som heter Talang Academy, och sen det var för ungdomar som hittar jobb och arbetsplatsen eller praktikplatsen. Jag sa till Janne, så jag får komma in där, och sen träffade. Och sen vi har träffat, och sen dagen efter hon frågade mig vad jag är intressant för att jobba, och sen jag sa, jag kan jobba genom lager och sen butiker, butikmaten och sen äldreboende och någonting annat. Hon har hittat den praktikplatsen i Filmsberg. Det är genom köket. Så aldrig jag var inte i köket. Så du är kök nu? Precis. Jag tänker mig, okej, men så ändå som man hamnar hemma utan jobb eller jobblåsen, bättre om man går till praktiken och sen lär sig hela tiden. Mm. Nu faktiskt jag var väldigt trevs. Och sen jag har jobbat nästan 3 veckor där.